Man lär ju ge hund tid. Så måste man jobba och... Ja, det är ju. Ta hand om någon familj ibland. Ja, det är ju. Hej och välkommen! I programserien Jaktresan får du som tittare följa med oss på allt om jakt och vapen när vi gör våra jaktreportage. Reportagen kan du självklart även läsa i tidningen. Du tittar nu på en kortversion av den här filmen. Kolla gärna på våra erbjudanden om att bli prenumerant för att se alla filmer i fullt format, få tidningen hem i brevlådan och innefattas av vår jägarförsäkring. Välkommen som prenumerant! Vi använder produkter från Suzuki, Sordin, Deer Hunter, Kanada Pulkan, Ultracom och Icom. Hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Jaktresan. Idag är vi strax utanför Gävle. Vi ska hänga med en kille som heter Jakob ut. Han har en beagle som har varit med och tävlat på SM, vilket vi tycker båda är gott. Idag står det harjakt på schemat. Häng med! Vi tar en kopp kaffe framför elden medan Jakob Spiegel ymer ger sig iväg. Efter ett tag kommer han tillbaka och då går vi iväg en bit längs en skogsväg. Vi pratar om allt från jaktprov och hundträning till jaktminnen. Men plötsligt bryts tystnaden och vi hör Ymers skall eka in i skogen. Man hoppar vänt. Kan mycket väl ha varit. Ja. Vad fan var det fram dit och vänt? Det man hittar av hoppet bara. Han springer och letar av hoppet nu. Han blir tyst i alla fall när han letar. Ja. Han springer inte och gläfser hela tiden. Nej. Det brukar vara klassiskt det. Efter en stund blir det frustration gläfs liksom om inte hittar det. Nej, tappen, då ska de vara tyst. Ja, det är bättre, då vet man ju. Ja. Han drar vägen bortåt, ser ja. Ut som. Vad ska man gå ända bort till den där blindtarmen, tror du? Ska man ställa sig redan på hur den kom ut, eller? Det är inte helt fel att stå där i krysset heller. Nej. Man kan mycket väl hoppa av och komma den vägen tillbaks. Ja, men nu ser det ut som att man kommer iväg. Nu stör det inte om vi... Nej, nej. Då knatar vi neråt. Ja, gör den. Skitjakt på den. Ja, samma. Ring där inne.
gick vi här och precis när vi kommer på krönet här så ser vi han kommer längst bort på vägen där. Så vi bara hoppade och ställde oss i dikeskanten och stod. Så kommer han här efter vägen. Sen blir den där blindtarmen som farsan kallar han för. Han gjorde en liten krok in där. Och så ut igen och så fortsatte han tillbaka. Sen på, vad kan han ha varit på Anders? 20 meter kanske? Ja. När jag slängde upp bössan, då stannar ju haren till. Nu, den där vägen upp som haren tog nu. Ja. Där luktar det ju garanterat mycket, mycket mer än ute på den här vägen. Ja. Men det är ju... Och lyckas lösa det ändå då och ja. Komma ut på den här vägen igen. Ja. Men den där tror jag är en massa gräs och grejer på också. Ja. Det blir ju ett liv kvar mer än förra år då. Ja. Jag är duktig i mig. Då blir det någonting annat än en harjakt. Älg. Det blir lite älgjakt. Men som sagt, jag satt väl 40 man ute här förra veckan. Såg 4 älgar på 7000 hektar. Det är surt. Då blir det lite tradigt. Nej, jag har ju mark hemma där i Storvik också. Mm. Som det är bra med björn på. Så då var jag med där också på premiären. Björnjakten. Mm. Och lite bäver och ja, allt möjligt. Men sen har man ju liksom inte tid. Sen när harjakten drar igång, då lär man ju prioritera annat. Ja, det var kul att vara med på några drevjakter på rådjur och så också, men det finns ju inte med. Nej. Man lär ju ge hund tid. Så måste man jobba och... Ja, det är ju. Ta hand om någon familj ibland. Ja, det är ju. Nej, så ska man hålla en duktig hund. Det är 3 dagar i veckan. Ja. Ja, men det där var ju en fantastisk start. Släppte ju men han kom nästan direkt på slag. Det tog inte heller så väldigt lång stund innan upptaget kom. Vi skulle gå och ställa oss på en stickväg de kallade för blindtarmen. Men vi gick och skojade, jag och Anders, på väg dit att det är nu när man går här och dräller, det är då haren kommer. Några sekunder senare så såg vi att någonting kom hoppandes efter vägen. Så vi klev bara ut i dikeskanten. Anders han precis får gång kameran och jag han får... Lyckas ladda bössan så kom haren hoppandes mot oss, gjorde en liten krok in mot den här blindtarmen där vi hade tänkt ställa oss. Men sen kom den ut på vägen igen och hoppade ut mot oss och när den hade ungefär 20 meter kvar till oss kanske när jag lyfte bössan då stannade haren till. Så det var ett lätt och enkelt skott och Ymer kom alldeles strax efter. Så en väldigt bra start. Vi har gått upp på vägen, vi har... Låtit honom söka lite grann men han inte hittar någonting där så nu byter vi område. Det blir en kort bilresa till en ny jaktmark och ett nytt släpp där. Att de kommer till i närheten av saltstenar och sådär. Ja. Och man får ju höra på återkommer och grejer på saltstenar och sånt. Ja. De är där och klickar i för dem. Ja, men då har vi brutit den här jaktdagen och vi är på väg hemåt. Vi fick lyssna på ett fint hardrev, träffa 2 trevliga jägare och som grädde på moset fick vi också fälla en hare. Det är inte det sämsta. Tack för att ni har kikat. Vi syns i nästa avsnitt. Detta och mycket mer kan du se i den långa versionen av filmen. En av varje. Jag tycker det är trevligt att de säger någonting. I alla fall då vet man att det är på gång. Det är så bra. Säsongen blir så lång. Och relativt lätt att få dem att jaga som man vill. Precis. Vilket är rätt håll på ett 4 timmar. Ja, matchspår. Det skiljer liksom sekunder hit eller dit.